Ja, nu är du med. Riktigt. På grejerna. Funkar Anders? Ja. Var den god? Den var skitgod. Fan, filmar du? Ja, det är klart jag filmar. Ja. Nej, men du kan inte. Nu ska vi titta på den här filmen. Du dokumenterar här. Du har ju dokumenterarna här. Den skål liksom här nu för Anders, tycker jag. Ja, verkligen. Skål. Fan. Skål. Det gynnar. Skål.